kan det vara god tid att unna sig en liten hemmamanikyr. När du filar nageln så är det viktigt att dra åt ett och samma håll så man minskar slitaget på nageln. Sätt på en liten överraskande färg. Avsluta med lite nagelbandsolja och tänk på att massera under nageln så den får lite extra stärka när den växer ut. Och avsluta med en jättehärlig handkräm så är vi hemma sen.